lite lustigt om. Ja, ja, det löser sig. Ja, det löser sig, säger Mats i alla fall. Och det är fredag igen. Vi sitter här och tjabbar som vanligt. Jag har spelat in ett demo i 2 timmar tror jag det tog. Får se hur långt det blir när jag klipper. Då var jag med familjen och käkade lunch medan du höll på att jobba. Ja, så var det. Jag fick äta en liten fiskgratäng hemifrån. Ja, den var god. Veckorna bara rullar på. Nu är vi inne i den intensivaste av intensiva faser tror jag här. Vad det gäller kodning. Mm. Det är mycket att göra för er och för oss. Vi har ju fått ut det här demot nu. Om vi går till kursens webbplats så har vi ju, whoops, om vi bläddrar ner lite under exercises så har vi tur så ligger det här, har vi otur ligger det inte här. Tiny Tunes, Temple of Doom eller nu ett Bartboard, Click Game, All the Complete, kolla vad fantastiskt. Så man kanske, det här är ju en liten inför den här examinationsuppgift 2 som de flesta är igång på. Mm. Men jag tror att man kan pausa i den så kan man i alla fall titta på det här demot. Ja, titta på det och kika på lösningarna. Ja. Så kanske ni får lite idéer till, till examinationsuppgift 2. Och framförallt om man då har löst det kanske med på de traditionella sätten att göra på så som man har gjort kanske tidigare. XR-objekt och callback-funktioner. Och med promises också så kanske, vad intressant att vi kan slippa skriva en kilometerkod och ha 2 satser som gör jobbet åt oss. Ja, och det är ju await async som hjälper oss där. Jag fokuserar en del på det. Nu blir mycket fokus i den här uppgiften också. Och så det har varit på de nya uppgifterna vi har spelat in blir det lite fokus på Web Components och Custom Elements. Det är ingen nödvändighet att göra det i examinationsuppgift 2. Nej. Det är liksom, om man bara är intresserad av Fetch så kan man ju fokusera på de delarna. Ja, precis. Konceptet är detsamma. Om vi kapslar in det här i en webbkomponent eller vill bara köra det här i app.js så är ändå koncepten väldigt lika. Det finns ett repo som är klonat, det finns instruktioner där och det finns det så mycket i instruktionerna så att jag kan titta på någonting. Den här är ju inte, jag bara funderar på om vi har länken till API-dokumentationen. Nej, det har vi inte. Du får nog gå in i serverkatalogen där då. Ja, i server så finns det, det här kommer ju länken till den här API-dokumentationen, den finns i den nya som inte jag har tryckt upp än. Precis. Vi kommer väl, vi återkommer väl till den här. Vi kan ju fundera lite. Ska vi prata lite om tisdagsföreläsningen först och främst? För det var väl det här det handlade om. Ja, precis. Du satt här och lyssnade, eller ja, du lyssnade på 3 personer samtidigt. Jag förstod det eftersom Jakob och John satt här och pratade sände samtidigt. Ja, precis. Så jag vet inte hur mycket du hörde igen, men fokus var ju på asynkron, de asynkrona delarna, asynkron programmering. Vi har ju fokuserat mycket på eventloopen, kommer till den, men det första vi gick igenom det var ju JSON. Ja, det är ju inget konstigt, så som du sa, det var liksom vad ska vi kalla det då, protokoll egentligen, som är textbaserat för att utbyta data. Och det används mer och mer och mer och mer och nästan överallt idag. Och ofta när man, jag menar, den här autocomplete, det handlar ju om att vi anropar ett så kallat API. Ja, och jag menar, den använder sig, den ger tillbaka JSON. Precis som dokumentationen visar här. Och det här är ett väldigt, väldigt litet och enkelt API egentligen. Och det är 2 URL:er i princip som man kan jobba med här. Det handlar om här i alla fall, det är att med hjälp av API/Teams så kan vi få ut alla lagen som finns. Och det är, i dagsläget är det ett 20-tal lag. Av en händelse så är det alla som är med i Premier League. Ja. Och jag tror jag kan göra, om jag vill då, så kan jag ju öppna Postman till exempel. Jag tror vi har skrivit något tips om det också. Ja. Öppna Postman, klistra in den där länken och testa. Vad får man tillbaka? Ja, men titta vad finns. Det här tycker jag är ett vettigt sätt att arbeta med det här. Liksom att, vad kan jag förvänta mig tillbaka för något data? Så att man skaffar sig en bild av det. Så när man sitter och skriver koden, då vet man att aha, jag är inte intresserad av count här. Jag är bara intresserad av den här arrayen med Teams helt enkelt. Och får jag tillbaka någonting annat lustigt då, så
Då har jag nog inte gjort riktigt rätt. Nej. För det här API:et, det ger tillbaka lite felkoder och sådana här grejer. Mm. 400-ringar och 404 om man beter sig på lite tokiga sätt. Mm. Men det man kan göra är att filtrera de här teamen, och det är ju det som blir intressant då i samband med att vi jobbar med en autocomplete. Så då kan man slänga på en frågeparameter här, Q, där man då anger en sträng och sen så filtreras fram alla de lagen som innehåller den här strängen, alltså lagens namn då. Så skriver vi CI som det står här i exemplet, och får vi alla lag som innehåller CI, och det är ju 4 stycken på frågan CI där, och det är Leicester, Manchester, och Stoke och Swansea. Mm. Då vet man ju det. Och får jag inte ut det liksom när jag skriver min egen klientapplikation gentemot det här, då har jag gjort något fel som är trasigt. Precis. Curl, vad är det? Bra Johan att du frågar det, då får du svara på det. Alltså det där är ju en det är ju ett bibliotek som har funnits med i Linux-baserade system sen jag vet inte Hedenhös, som är just för att göra nätverksanrop. Och öppnar ni en Bash-terminal, nu har jag väl en öppen här, vi kan ta, jag håller på med det här autocomplete-demot och spelat in det nu, så jag bara kastar upp en ny terminal där och så kör vi den här curl, så får vi väl hoppas att det fungerar. Ja, och då ser ni att då sker det här data, eller anropet. Vi kan se lite vilka headers som dyker upp, och så ser vi resultatet som kommer tillbaka här. Mm. Inte riktigt lika snyggt och prydligt som Postman. Men ofta så när man tittar på sådana här saker, dokumentation och exempel runt omkring att hämta information från olika tjänster av olika slag, så är det oftast curl-exempel som finns med. Och då kan man ju se på URL:en framförallt hur gör det här, men så okej, och ser man URL:en sen kan man köra den där Postman eller något annat verktyg som man föredrar. Mm. Men det är nästan de facto standard och dokumentation med curl-kommando med. Ja. Och Postman är ju bara ett grafiskt skal till curl i botten. Ja, precis. Så här kan ni titta igenom, man kan se också här att det går att hämta ut information om inte bara alla team och söka på team. Man kan hämta ut information om ett specifikt team också. Så klistrar vi in den där så får vi ut 42, ja, då får vi ut Stoke. Då får vi ut fantastiskt mycket mer information. Ja, inte jättemycket, men vi får ut ett nickname och en URL i alla fall. Yep. Det är mycket möjligt att vi fyller på det här när vi kommer på lite andra grejer. Det hade varit kul att ha en URL till laglogg eller till logotyp och sådär tänkte jag på, så man kan presentera och sådär. Jag vet ju, Fredrik, känner ingen press, och ni andra som är lite Premier League-intresserade, att vill man börja, ni har ju så mycket tid nu tänker jag, den här perioden, men vill man så är det ju ingen dumt att göra en liten pull request på, kan jag tycka, på den här, Mats, du har väl gjort, om man går in i servern, så finns det ett API, en... Ja, den ligger i controllers. Den gör det, ja. Jag tänker på JSON-filen. Ja, den ligger där. Teams.json. Att lägga till lite information här. Det här tittar jag bara, hackar ihop som hastigast. Och sen, det kanske finns något fel här någonstans. Mm. Det gör det alldeles säkert. Ja. Det finns väl vissa som tvistar om vad olika lags nickname i verkligheten är. Liksom, om det här var ett nickname som förekom på 50-talet, men nu 2017 så har de något annat. Ja, så kan det vara sådana grejer. Men lägga på mer information. Ja, det får man ju jättegärna göra, och då kan ni göra genom att göra en pull request på den här uppgiften då. Och gör ni en pull request på den här uppgiften så kommer ni ju för evigt att ha ett namn på något sätt inskrivet i historiken för uppgiften. Så att, och det är en bra träning att börja träna på att ändra och uppdatera våra uppgifter egentligen. Ja. Nog om JSON, det ställer sällan till några problem. Nej. Eventkön, eventloopen, viktiga koncept som vi har tryckt på i två föreläsningar nu. Vi har lagt mer tid på händelsehantering, vilket gjorde att vi fick mer tid att prata om kön där, och vi pratade om kön i tisdags. Alltså, man behöver inte förstå den här, vi hade den här, what the heck is the event loop anyway. Man behöver inte förstå exakt varenda del, att renderingen, hur den kommer in och hur många millisekunder det tar och sådär, men man måste på något sätt ha det här konceptet av en kö där det bara är en sak som kan expedieras samtidigt i kön. Vi kan inte liksom
tränga oss före, vi kan inte, vi ställer oss i kön. Har vi ett ärende som tar lång tid så får vi acceptera ibland att då får vi gå och ställa oss sist i kön. Mm. Om man tittar på då, resultatet då, just i samband med peer instruction här i veckan så verkar det vara som det är väldigt många fler som har greppat det här konceptet. Ja, än tidigare. Än tidigare, va? Mm. Så jag hoppas det är fallet. Känner ni att ni känner er osäkra på den där, lägg mycket tid på att förstå den, även om det är teoretiskt. Det kan kännas som ett teoretiskt koncept och ni vill sätta er och koda, men saken är ju den att det är jättesvårt att förstå vad man kodar om man inte har det konceptet. Ja. Man märker lite där med handledningen, när man har fått lite frågor om olika saker och ting så faller det faktiskt tillbaka på det här, på det ena eller andra sättet. Mm. Alltså, varför får jag det här resultatet som jag får? Mm. Ja, den här koden exekveras inte i den ordningen som du har skrivit den. Precis. Och det hänger ju ihop med asynkron programmering också, som var topiken för den här dagen. HTTP egentligen inte mycket att säga om. Det gick igenom lite metoder och sådär. HTTP kommer ni att titta ännu mer på i nästa period. När vi, i alla fall ni som läser webbprogrammerare då, när man tittar på serversidan. Ajax-konceptet. Om någon säger att man gör ett Ajax-anrop, då ska man veta vad det är. För det gör man fortfarande. Sen kanske jag jobbar bort namnet i min dokumentation och sådär. Det har varit kanske framträdande för, men nu kanske vi hellre pratar om asynkrona nätverksanrop istället. Vi har ju egentligen lämnat XML HTTP request-objektet och siktat in oss på det moderna Fetch API. Ja, precis. Det har blivit fantastiskt mycket enklare alltså att skriva det här med hjälp av await och sync. Ja. Men vi slipper ju inte undan i alla fall, vi måste veta vad promise är. Ja, eller måste man det? Ja, men alltså, du ska veta att det är det som är returtypen som du får tillbaka. Precis. När du anropar en funktion som är, så att säga, har prefixet async. Jag pratar ju ganska mycket om det, ni kan titta på det här demot nu, det kommer upp här också under dagen. Men det är ju just det här att sätter vi nyckelordet async före en funktion, då är den asynkron. Och det betyder, vi kan ju göra det lätt för oss, vi kan säga att det är en funktion som är snäll mot kön. Ja. För den har möjlighet att faktiskt lämna kön och gå och ställa sig sist vid vissa givna intervall hela tiden. I det här fallet så är kommandot att ställa sig sist i kön await. Att genom att vi säger await på någonting så innebär det att okej, det här är en asynkron funktion i sig, fetch. Den kommer att ta tid. Vi kan se det om vi håller muspekaren över, så ser vi att den returnerar ett promise. Returnerar den här ett promise så kan vi alltid göra await på den. Och det betyder att okej, det här är en operation som kommer att ta tid. Jämför det, man står i kön och så ska er hamburgare göras där ni ska ha en hamburgare. Istället för att stå och vänta på den så får ni en liten lapp tillbaka där det står ert nummer och sen så får ni gå och ställa er och vänta. Det här har inte vi pratat om faktiskt, men det finns faktiskt rätt så mycket information där vi just nu tänker om. Kanske kan vara värt att ta upp också, för det står inte bara promise här. Nej, vad står det med? Det står response. Ja. Ja. Mm. Och då kan du väl ta och lägga musmarkören över JSON där. Det kan vara lite intressant. Då står det promise och any här. Så liksom det som står inom mindre än och större än tecken, det är det som den typen som på objektet som vi får tillbaka när promisen har, vad sjutton säger man? Resolve. Ja, nu pratar resolve. Jag ju engelska i mina. Ja, men det heter ju så. Funktionen eller metoden. Resolverade. Nej. Resolved säger vi då. Så där kan man ju också få en liten ledtråd genom att titta på returtypen. Det är liksom det är inte bara ett promise, utan det talar också om vad är det för någonting som vi får när det här löftet har infriats. Då drar vi hamburgarexemplet igen, så hade det ju varit att jag står i kön, jag beställer min hamburgare, jag får en lapp tillbaka där det står att jag kommer att få hämta en hamburgare. Ja. Då står det på lappen. 987. Ja, det gör väl det i praktiken då. Och sen så går jag och ställer mig och sen så kommer det mitt nummer upp på tavlan och då är det dags för mig att gå och ställa mig i kön. Och det är precis så kön fungerar. Ja. Det är exakt samma sak. Och await här betyder att den här koden som vi är inne i nu, den kommer att stanna ända tills dess att jag kommer fram i kön igen. Och det här har promiset har löst ut
Hamburgaren är klar, den returneras in i search result och så kan vi fortsätta att jobba på det och så får vi vänta på nästa sak. För sen så var det kö till drickan eller vad det kan tänkas. Det här tror inte det är så svårt. Men jag tror inte det. Alltså egentligen behöver man inte tänka egentligen mycket mer på än att okej, returnera ett promise så kan vi köra wait. Mm. Och sen har jag ju pratat lite om att visst istället för att köra wait så kan man köra den och kasta en callback till den. Och så. Ja. Men då blir det lite mer knöligt och då får man en struktur på koden som inte är lika läsbar som den är på det här sättet tycker jag. Men tänk på att ni kan göra en egen funktion som är async. Då kommer den också att returnera ett promise. Mm. Vilket betyder, kanske kan vi ha sån tur att om vi går in och tar och håller kören över vår search, vad anropar vi search då? Där anropar vi search. Då ser vi här att den returnerar ett promise any. Ja, för att den returnerar någonting tillbaka. Den kan inte troligtvis hade det väl varit så här om man har skött sig med JSTOC-kommentarerna och verkligen talat om det här så hade det kommit upp rätt saker. Jag vet inte. Ska vi testa? Vad är det? Mitt snabbkommando har jag glömt bort, så ofta använder jag det. Är det kontrollskift? Jag tror du kan skriva slash stjärna stjärna så får du välja. Returns. Hur blir det? Klammerparentes och sen så får du skriva bara array där. Array och den har ingen specifik typ här. Nej. Utan det är bara ett lösryckt objekt så att säga. Mm. Testar vi. Any har parentes. Ja, men nu står det inte att det är ett promise längre. Returns, jag måste nog ha promise också va? Ja, det... Frågan är hur man... Det har jag testat någon gång. Jag har aldrig provat att skriva det. Kanske att jag gör så. Det är inte omöjligt. Men den där syntaxen, den finns ju inte i JavaScript, mig vetligt. Nej, men jag tänker eftersom dokumentationen såg ut så... Nej, det där får vi nog titta på. Det vet vi inte hur vi ska skriva. Nej, helt enkelt. Promise any. Nu ska man få till vad den... Ja, vi får kolla upp det där. Vi har inte kommit till dokumentationen. Ja, men då pausar vi och så kollar vi upp det. Ja. Men nu hittar vi. Oh. Vi hade ju nästan gjort rätt ju. Mm. Jag vet inte, det var något... Nej, jag undrar för att det var ett litet p där så det som ställde till det. Promise... Och sen var promiset returnerar i det här fallet en array av någonting. Och i det här fallet så är det ju objekt. Ja. Och då returnerar search i sig ett promise. Och eftersom den returnerar ett promise så betyder det att det är en asynkron funktion. Mm. Och i den asynkron funktion så behöver vi vänta på den innan vi får ut resultatet. Men för att vänta på den så måste den funktionen som vi är i sig vara asynkron. Mm. Det här blir ju liksom poisonous, så att säga. Det smittar av sig hela vägen. Och i det här i väntlyssnaren så sätter jag det bara här. Mm. Nu kommer det till väntlyssnaren att returnera någonting. Eventuellt returnera den true eller false till för att styra det här med prevent default. Mm. Men det är bättre att köra prevent default när man vill göra prevent default. Så att då behöver vi inte tänka på det. Så där tar den här kedjan slut, så att säga. Mm. Men jag tror inte att det där kommer ställa till det allt för himla mycket. Nej. Faktiskt. Web storage pratar vi inte mycket om. Men nej, det var bara några minuter. Men det, var... det är ju ett av de lättare API:erna att hantera i kursen. Ja, det är så fruktansvärt enkelt. Enda man skulle kunna ha synpunkter på nu då är att det inte är asynkront. Men å andra sidan, den datamängden man sparar där i är så fruktansvärt lite. Så att, då är det väl bättre liksom att man... kan vara uppmärksam på det, komma ihåg i bakhuvudet. Ja. Att okej, skriver jag ner stora datamängder så... Kanske det inte är det man ska använda. Nej. Nej. Det är set item, get item som vi har. Jag vill bara påpeka att vi ser ganska många lösningar där man kanske inte hanterar det här rätt. Vi kan väl ge lite tips tycker jag inför den här high score-delen i examinationsuppgift 2. Där det kanske inte är snyggt att skapa i local storage en post för varje highscore. Alltså. Ja, men det var det du tog upp här i just det här exemplet med där man samlar ihop de olika egenskaperna som man vill spara ner. I ett objekt. Ja. Spara det objektet som en nyckel i local storage så ni bara tar upp en plats. Tänk på att local storage är ju faktiskt delat i applikationen eller på den här domänen som vi... Eller, jag menar, nu finns det ju inga sidan vi använder som man vet vad JSON är så.
så ska det inte vara några konstigheter. Nej. Det är nästan så det skulle vara ett krav. Ja, jag tror inte precis. Vi har skrivit det. Men så skriver vi ett krav där så kommer ju alla att göra det. Det är ingen som gör fel på det. Nej, precis. Ja. Nej, exakt för det är det faktiskt. Så det är väl det vi har gått igenom på föreläsningen. Det kanske inte är så mycket mer att prata om än det där. Kanske. Kommer jag tillbaka, där är vi. Vad är det mer att prata om då? Ja. Vad som händer nästa vecka? Ja, då är det väl examinationer. Ja. Mm. Det är väl stora grejer. Onsdag, torsdag. Ja, jag menar, vi har, du har redan nämnt det vid ett antal tillfällen. Ja. Att vi har flyttat om det lite, flyttat fram det här. Ja, det är ju handledningstillfälle ett till också, väl på tisdagen. Tisdag. Mm. Tider hoppas vi väl måndag får vi säkert se till att få ut dem. De lägger jag ut på måndag då. Ja, ja precis. Men det blir också en föreläsning på tisdag. Ja just det, vad kommer den att handla om? Då går vi in på det som heter SPA. Single page applications. Mm. Och att skapa, det är egentligen det vi gör lite hela tiden. Ja, alltså, jag tror inte vi har sagt det. Nej, jag har inte sagt namnet. Men det är det här att vi befinner oss. Det här, CoursePress är ingen single page application. Klickar jag här så laddas det om en ny sida, en ny webbsida. Det är ju en klassisk webbsida det här. Då. Men en single page application är en applikation man laddar, startar en gång och så. Mm. Uppdaterar man inte URL, eller ja, man kanske uppdaterar URL, men man laddar aldrig om sidan. Man är kvar på samma sida hela tiden och så påverkar vi grejer med olika komponenter och vi flyttar runt. Så det kommer vi prata lite om. Kommer att prata om de här delarna offline first, som är ett koncept att hantera offline applikationer, history, hur man styr historiken i webbläsaren. Det här är lite grejer kan jag säga som hade vi haft en kurs till på så kanske vi hade lagt lite mer fokus på det här, men vi kan trycka in hur mycket den här kursen som helst. Jag menar, det finns ju jätteintressanta koncept här liksom, som får väcka nyfikenheten på dem, som service workers till exempel. Precis. Så att den här kan ni nog se som en lite mer orienterande föreläsning och kanske suga åt det lite. Ja, det är ju inget fel att använda dem sen i sista. I sista examinationsuppgiften får ni använda vad ni vill. Ni kan använda allt det här i sista examinationsuppgiften. Jag har väldigt svårt att tro att någon hinner klämma in service workers, offline first och history. Alltså, det är ganska mycket delar, men det är kanske någon av er som fastnar för service workers när vi pratar om det. Men varför inte testa och implementera det i sista uppgiften då? Eller tycker man det här med offline first verkar intressant? Lägg lite mer krut på det. Eller så känner man för att fortsätta bearbeta saker och ting som komponenter, till exempel. Eller förkova sig mer i som man redan har. Så att sista examinationsuppgiften kan ni styra lite vad ni vill göra med då istället. Värt att nämna, medan jag kom på det nu, är också att Ladok ligger nere. Ja, just det. I ett antal veckor. Ja. Oavsett om ni har fått resultat nu, om vi går igenom era bloggar från examinationsuppgift 1 och sådär, så kommer inga resultat att komma in för att det ligger nere några veckor till. Ja. Jag har prioriterat hårt att få ut det här autocomplete-demot, så därför har inte jag hunnit titta på några examinationer. Nej, jag har inte heller gjort det. Vi kommer att titta på dem inom ramen för kursen, så får jag säga. Ja, men det kommer vi ju göra såklart. Alltså, jag menar, rent formellt så har vi också på oss nästa vecka. Ja. Till ingen nytta eftersom inga resultat kan reproduceras i alla fall. Precis. Så att det kan ju vara kul att få återkoppling. Ja. Vi hade en peer instruction med, just det. Ja, just. Där, det rullar ju på som vanligt. Ja. Jag hoppas att ni tyckte det var bra. Kanske inte hade så mycket om att synka weight där. Jag får se om jag skjuter på det nästa. Eller om vi kanske inte behövs så mycket. Får väl se. Mm. Det är inte så många föreläsningar kvar. Vi har tagit oss, man kan säga lektion 4. Vi har tagit oss igenom de tunga föreläsningarna. Mm. Det är inga tunga föreläsningar kvar. Det är orienterade föreläsningar. Nej, men det är ju inte så många. Jag ska säga, det är ju inga koncept som återstår att introducera som krävs för att man ska kunna klara av examinationsuppgifterna. Alltså de som återstår. Ja. Och de här API:erna som jag introducerar nu och kommer att prata om, service workers, alla de här koncepten bygger på att man kan förstå eller använda sig av till exempel promises. Mm. Och det får ni med den här examinationsuppgiften. Så jag tror det kommer att funka bra. Har du ätit pepparkakor ännu? Ja, jag har en dotter som är svår på den. Jag tror familjen är inne på den fjärde burken och hon har nog ätit upp 3,5 själv. Nu är det dags att äta pepparkakor i helgen. Sen jag dricker glögg ska man göra. Jag har köpt julmust och jag har köpt julskinka. Oj då. Och, så det blir gott. Ja.
hustrun har skött om det där med julskinkan. Hon har beställt på Västerslätt. Ja, just det. Ja. Mm. Ja. Nej, jag köpte bara lite på frukostmackan. Sådär. Men med detta tycker jag att vi tar helg. Ja. Som sagt, demot finns öppen nu också. Det här autocomplete-demot. Så att, ta en titt på det. Det är ingen nackdel att titta på de gamla inspelningarna. Jag låter dem ligga kvar. Det skiljer sig kanske lite i kraven på uppgift och sådär. Just det, de ligger ju under den. Jag kommer länka in dem också på alla möjliga ställen. Men här finns ju de förra. Ser ni inte någonting? Nu ser ni. Här finns ju autocomplete och autocomplete promises under asynchronous programming. Så att de kan man titta på. Mm. Även om vi använder förra årets kodstandard. Jag inte använder sync await. Jag pratar dock väldigt mycket om promises. Ja. Speciellt i den som heter promises. Så att vill man förstå promises så kan det vara bra att hänga med i den. Mm. För jag går hela vägen där så att säga och gör mina egna, skapa egna promises. För det kan man ju göra då med också. Mm. Inte bara egentligen vad vi gör är ju bara att nyttja de här promises som vi får i och med att vi skriver async framför våra funktioner. Mm. Då så skapas det ett promise automatiskt. Men om man vill göra det där manuellt så får man skriva lite mer kod. Mm. Sådär. Trevlig helg. Trevlig helg.